kan en arena se ut där man träffas och det är bra. Låta teserna brytas och pröva idéer mot varandra. Blogg, Facebook, Twitter och YouTube är också arenor, så kallade sociala medier. Som politiker, folkvald i Borås, kan du lyssna och lära dig mer den 10 maj. Men framförallt diskutera hur vi med politiska uppdrag kan vidga den möteplats där vi träffar väljare utan att bli recenserade. 10 maj alltså, Sparbankssalen i Högskolan i Borås. Vi ses. Du kommer där för att lära om nya arenor på en gammal arena. Välkomna!